Nej, men gud. Från Marbella. Ja, det är en söndag här i Marbella och klockan närmar sig 1. Mamma och pappa har precis kommit hem efter att ha varit och golfat hela förmiddagen och jag har haft ett litet jobbrace här hemma. Jag gick upp när de gick upp vid 7 i morse och så satte jag mig och redigerade klart en vlogg och publicerade den till er. Och sen så har jag också publicerat ett samarbete på Instagram. Alltså jag ser ut som skit idag som ni vet. Dels för att vi kom fram igår och då glömde vi sätta på varmvattnet. Så att när vi liksom skulle göra oss ordning för kvällen så kom vi på det då. Vilket resulterade i att det inte blev någon dusch. Så att mitt hår är liksom nu som svint då har jag typ 3 kilo torrschampo här i. Och också för att jag brände mina ögonlock igår. Så att mina ögon är så svullna. Jag har liksom försökt rädda det. Jag brukar absolut inte sminka mig på dagarna när jag är utomlands. Men alltså jag var tvungen att lägga lite concealer för att ni inte skulle bli rädda liksom. Men ja, nu är jag färdigjobbad och mamma och pappa är färdiggolfade. Så att nu ska vi sammanstråla och käka en lunch. Och sen kanske vi drar till stranden efteråt. Det är en väldigt varm dag idag. Så här är min lunch slash beach look. Louisa, din också eller vad? Här är min beach look. Ja. Oj, oj, oj. Kolla in den här brunch-tallriken. Ja, men det är, jag kan inte alla namn. Bacon, lax, avokado, äggröra. Lite potatisklyftor. Och ost. Oj, oj, oj. Lite korv och lite bakelser, pannkakfrukt, pannkakor, alltså wow. Och här tog jag en Bloody Mary också som ser lite halv suspekt ut, men vi får se, den kanske är god. Den ser bara inte ut som jag är van att se den. Sen fick man också juice och mamma unnade sig lite bubbel. Då ska vi se, då har man fått duscha äntligen. Och nu sitter jag och borstar ut lockarna lite här. Vi har inte hunnit prata så mycket mer idag. Men vi var ju och käkade brunch. Vad hette det nu då? Paisiana, Paisiana. Det kan vi varmt rekommendera i alla fall. Det var första gången vi testade det stället. Och det var ju, man fick en magisk brunchbricka. Och sen därifrån gick vi till stranden och la oss och solade några timmar. Det var sjukt skönt. Det har verkligen varit sommarvärme här idag. Och nu har vi fräschat som sagt och tänkte gå ut och ta en liten pre-dinner drink. Så jag ska gå och hitta en outfit. Men jag måste bara visa er hur fint det är. Look at this. Alltså det här är så underbart. April hörni. Ja, jag ska gå och titta ut en outfit, för det här är liksom min look at the moment. Den här klänningen köpte jag faktiskt på marknaden här sist vi var här. Jäkligt bra köp måste jag ändå säga, alltså ni ser materialet. Det är en perfekt klänning att ha så här efter man har duschat och smort in sig. Okej, det här får bli kvällens look. Så jeansshortsen är Levi's, toppen är Weekday, kavaj Jerf Avenue. Och sen har jag fått många frågor om mina cowboy boots. Och de är Isabel Marant, köpte dem från Natalie Schutterman. Ja, kommer bil. Ja, nu. Han blev tyst hund. Vi går och kikar om vad jag är som skärm. Nej. Oj. Så, nu är vi här på väg. På tjejkväll. Mm.
Här då har vi våra drinkar. Jag tog en liten päronhistoria. Pappa kör en klassisk GT. Och mamma tog någon... Var det vattenmelon eller? Ja. Oj, oj, oj. Mm. Men gud, den här smakar ju fan figelin. Nej. Mm. Det är gott. Jo, alltså du har lite den. Ja. Ja, det var bra. Det var lite glassig också. Ja. Cranberry. Mm. Alltså hur ska jag klara av detta? Men du frågade om jag kunde ta en bild. Det är så här man tar bilder. Vi behöver ett gäng bilder på morsan och mig. Jag brukar få en max två. Och hur ska man välja, kunna välja ut en som är bra? Jag menar, hallå, alla är så jäkla bra. Och nu promenerar vi över till La Sala. Så jäkla mysigt ställe. Alltid typ såhär live musik och så kan man sitta på terrassen. Nu tror jag dock att vi fick ett bord inne för att det var helt fullbokat idag. Bra drag här inne. Glad måndag på er. Gud, mitt hår är kaos igen. Alltså jag fattar inte hur folk gör. Nu stylade jag mitt hår igår kväll och det var liksom fortfarande fint när jag skulle gå och lägga mig. Men sen spelar det liksom ingen roll om jag sover med håret i en tofs eller i en lös fläta eller i en bulle. Stylingen är ju oavsett vad jag gör förstörd när jag vaknar. Så jag fattar inte hur folk bär sig åt när de säger att de kan styla håret och sen har det i flera dagar. Hur sover man med håret då? Det blir ju knas. Så sitter ni på något tips hur man ska sova med håret för att bäst behålla stylingen över natten, så call me. Men nu hörni ska jag käka lite frukost här. Klockan har blivit 10 och jag har fått lite jobb gjort. Så nu ska jag slänga i mig frukost och så tänkte jag sen faktiskt ta med mig en handduk och gå och lägga mig vid poolen här tills mamma och pappa har golfat klart. Mina ögonlock har i alla fall blivit bättre idag. Jag började bli så här, var det en allergisk reaktion jag fick? Det kanske inte var att jag brände mig. För grejen var att jag testade en ny solkräm för ansiktet som jag hade fått i ett bud. Och jag var liksom inte bränd i slutet av dagen, utan det var när jag vaknade som mina ögon var helt svullna. Och typ fläckigt röda. Men ja, jag vet inte, jag använde en annan solkräm för ansiktet igår och nu har det lagt sig. Så att jag tror att jag vågar inte chansa att använda den igen. Men det kan verkligen också bara vara att jag missade lite ställen och brände mig. Who knows. Men nu ska jag sätta på lite YouTube, käka upp min frukost, så ses vi i poolen. Jag kollar på Camilla Hamids YouTube-serie Hallå åt oss en YouTuber. Och nu är det Sofia Dahléns avsnitt som har kommit ut. Där är för henne. Känns som jag säger det i varje vlogg. Stade på amerikansk engelska typ. Därför visar jag kommer återigen på halloumi. Jag googlade lite på olika
fisksubstitut, men mycket handlar ju om att man ska bygga en egen vegetarisk fisk av olika. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the Nu hörni, ska vi ta en liten lunch här på golfbanan, Los Naranjos. Här har vi käkat lunch flera gånger. Ja, jag vet inte om det är svenskt ägt, men det är alltid mycket svenskar här. Och det finns väldigt mycket svenska grejer på menyn. Swedish meatballs. Vad tror du nu? Biff Rydberg. Men jag tror att jag tar laxen. Vad du dagens? Man har en pasta med tomatsås och aubergine. Det kan vara fräscht. Så, vi gjorde oss i ordning lite tidigare idag. Klockan är runt 5. Vi tänkte att vi ska gå ner och strosa lite i hamnen innan middag. And this is my look. Very ljus. Den här klänningen köpte jag sist jag var här. På Massimo Dutti-märket. Cute. Sen har jag min väska som jag har till typ allt. Men det är för att den passar till allt. Den här köpte jag vintage från The Vintage Bar. Och sen är det ju liksom inte sommar här än. Så att det blir lite kyligare på Karava. Så därför har jag bara den här över. Och den är från Gina. Så det här är kvällens look. Häng ni med till hamnen? Det är så fint här jämt. Oj, vad söt. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. Tjejtrion. Vi klarar en tjejkväll. Vad är planen då? Vi ska gå och köpa lite glass. Köpa glass. Okej, för mig blev det en kula med hallon. Menta och... Menta? Mint. Och så en, och så vit choklad. Ja, var det en bra kombo? Alltså, bästa ever. Limon? Okej. Okay. La... Venezia. La Venezia, La Venezia. Gelato. Typ, ligger i handen. Hinner vi gå i någon butik nu innan middag, eller? Jag är lite sugen på att köpa något dyrt. Ni då? En båt. Men hörni, så kul var det väl inte med fiskarna? Det var ju som ett akvarium med havet. Helt Okej, det här blev alltså mitt dyra köp för dagen. 2-pack kärlingar till pojkvän. Okej, nu ska vi hoppa in i taxin till restaurangen. Det är därför jag har munskydd. Det är ju fortfarande krav på munskydd inomhus, men
Vi har hört rykten om att det ska försvinna imorgon, va? 20 april. Det är ju underbara nyheter, va? Okej, det blev en liten pizza night ikväll. Mamma och pappa har pratat jättegott. De har varit här förut på den här restaurangen och pratat jättegott om deras pizzor. Så det blev att vi alla beställde varsin pizza. Och lite rödvin. Så här är min. Jag har lite buffelmozzarella, serrano, skinka, basilika, tomatsås. Vad var det på din dag? Jalapenos, kyckling, salami eller? Salami. Ja. Och jag tror det var mozzarella också. Ja. Mamma, vad du? Chorizo, räkor, paprika och aioli. Det här är verkligen exakt som jag vill ha mina pizzor, tunna och krispiga. Vill du också ha en bit av mig? Så får man också en chiliolja till som ska vara magisk. Hallå? Wow. Här är det nej. Gud, alltså den här mozzarellan var helt sjuk. Pappa, du skär så hela min kamera.